Anders Ekborgs otäcka skada, det fick tittarna inte se, blod överallt. Sveriges mästerkock VIP börjar närma sig finalen. I det sjätte avsnittet kommer semifinalisterna tas fram, men under ett tävlingsmoment stöter Maria Montazami och Anders Ekborg på problem. Det får blod överallt, säger Maria i programmet. Sveriges mästerkock VIP är i full gång. Nu har vi kommit hela vägen till det sjätte avsnittet där Filip Lamprecht, Tone Sekelius, Maria Montazami och Anders Ekborg är kvar i tävlingen. I onsdagens program delas deltagarna upp i två lag, där de ska tävla i en fartfylld kamp. Tävlingen går ut på att de ska jobba efter beställningar som kommer in från en så kallad bongmaskin. Laget som gör ifrån sig bäst, det vill säga de som hinner med alla beställningar från bongen och som lagar godast mat, går vidare till semifinal. Förlorarna möts i en kokalong med programledaren Tom Sjöstedt. Men under lagtävlingen stöter lag Maria och Anders på problem. Anders börjar plötsligt blöda från handen. Anders Ekborg skadar sig, blod överallt. Maria och Anders står och tar emot beställningarna för fulla muggar när Anders från det blå ber om ett plåster. Jag märker plötsligt att jag blöder från min gamla skada sedan innan tävlingen som har gått upp, säger Anders i programmet. Maria får ta över all matlagning för sig själv när Anders kliver åt sidan och tar emot ett plåster och en handske från Mischa Billing. Hjälp, Anders blöder. Jag sa, ta hollandaisesåsen, och jag tänkte bara wow, jag kör, förklarar Maria och fortsätter. Det får blod överallt. Och fy fasiken vad det måste ha gjort ont. Anders lyckas snabbt plåstra om såret och tar även på sig en plasthandske eftersom såret sitter på ena tummen. Tom Sjöstedt upptäcker blod på tallriken. Men när Anders därefter går fram med två färdiga tallrikar till juryn ser man att det har kommit blod på en av tallrikarna. Vilket kocken Tom Sjöstedt är snabbt att påpeka. Anders, på en restaurang skulle man nog ta en ny tallrik. Då märker jag att det kommer blod från själva handsken här bakom. Illa, säger Anders. Anders Ekborg om skadan, lyckades skära av. När Hent pratar med Anders Ekborg berättar han om dramatiska skadan. Jag kommer inte ihåg riktigt vad som hände, men jag hade skadat tummen på annat vis när jag snickrade hemma. Så jag hade en liten grej som stod ut på något sätt som jag lyckades skära av så där snyggt, säger Anders till Hent och fortsätter. Det började blöda som attan. Jag kände inte det själv, men det blev ju ett stressmoment kan man lugnt säga. Det är ju rätt stressande överhuvudtaget måste jag säga. Har du något märke eller är kvar efter skadan? Nej, det var länge sedan. Vi spelade in i januari. Lag Maria och Anders förlorar dessvärre bongtävlingen och får möta sig i en duell om vem som får tävla vidare i Sveriges mästerkock VIP. Denna gång var det Hollywoodfrun Maria Montazami som fick lämna matprogrammet.